Snickers är det enda jag kan komma på. Var det bara Snickers verkligen? Ja, nej, men det senaste jag hade, någon frågade vad man ville ha. Det är väl som vanligt. Det är inga konstigheter. Det är en ganska bra fråga egentligen. Men jag är inte så noga med det. Alltså det spelar inte så stor roll. Jag slipper helst liksom... Det är ju enklare desto bättre. Mm. Och hur är det backstage på ABBA Voyage i London då? Vad serveras där? Ja, alltså det finns ju inte så mycket backstage. Förlåt, jag ska slänga ut hunden här för jag kan inte hålla på. Hunden Watson får inte vara med längre. Watson, du får gå ut här. Så, hej då. Där backstage på ABBA Voyage är ett gäng byggfuttar som sitter ihop. Och det är alltså fina, men det är verkligen, det är som alltid. All backstage så är det ju väldigt oglamoröst och mer praktiskt. Men de enda som egentligen har någon typ av liksom mysigt rum är själva bandet. Och vad serveras där då? Nej, de får servera sig själva. Det finns ett kök och det är som en kantin liksom. Och det där med, det vill jag också säga, att hela den här Rider-mytologin, den kommer av två saker. Ett, att någon vid något tillfälle, typ, inte fan vet jag, Ozzy Osbourne eller AC/DC, när de har varit ute och turnerat i liksom 14 år på raken mellan 1968 och 1980. Så till slut så har man tråkigt. Och så frågar någon så här, vad vill ni ha när vi kommer till Melbourne? Okej, men vi vill ha en backöl. Och så men bara gula M&M's som någon sorts practical joke. Det skiter ju de i. Sen så nästa grej är att det är ju som vanligt liksom, det är inte artisterna själva som ställer såna här konstiga krav. Det är ju någon så här otroligt märklig viskleken problematik. Så Madonna, hon vill ju bara ha, det måste vara så här Morris-tapeter alltså, för att, men det är ju för att någon jävla manager har sagt det någon gång och så har det blivit, så det är ingen, om någon hade frågat henne så hade hon sagt så här, nej, jag behöver inget, jag behöver hockey, omklädningsrum och ostbågar. En flaska vatten typ. Ja. Och så man ska inte döma de stackars artisterna på grund av deras konstiga riders. För det är inte säkert att det är de som har skrivit dem själva. Det blev ett litet försvarstal, kan man säga. Och det gläder mig, för jag tänker ofta på det där. Det stör mig ofta. Ja. Har du inte varit på ABBA Voyage så kanske du känner någon som har varit där. Eller så har du i alla fall hört talas om ABBAs Avatar-show i London. Enligt medieuppgifter en av de dyraste musikupplevelserna i historien. Med en budget på $175 miljoner, sades det då. Och det ska det handla om nu. ABBA har en speciell plats i allas hjärtan och nu lever ABBA vidare i en ny form. Men hur växte den här idén fram? Hur gick inspelningarna till? Och vad är det för röster vi hör? Den som har svar på alla de frågorna, det är showens producent som också är musiker med bakgrund bland annat i bandet Atlas och som gästar Hitfabriken i det här avsnittet. Jag heter Fredrik Rahlstrand. Välkommen Ludvig Andersson. Tack så mycket, tack. För transparentens skull ska vi väl säga det kanske för de som inte vet att din pappa heter Benny Andersson. Eller hur? Ja, det är viktigt att vara transparent med det. Du, var är vi nu? Var sitter vi? Vi sitter på min arbetsplats på Skeppsholmen i Stockholm. Vi sitter i mitt rum som är kombinerat liten sittgrupp med soffa och stol och lite instrument och datorer och grejer i andra delen av rummet så man kan använda det både till allt möjligt. Och som du har inrett helt här? Ja, naturligtvis har det varit en arkitekt inblandad också. Vi har precis renoverat och byggt om halva huset här. Så det, ja, jag har varit i allra högsta grad delaktig i inredningen av det. Hur ofta sitter du här och komponerar? Nu har det ju inte hänt på väldigt länge för jag var lite upptagen med det här andra som du nämnde i början av i öppningen här. Men så just i det här rummet har jag nog aldrig komponerat någonting. Eller det har jag inte, för rummet det blev färdigt för 3 veckor sedan.
Och med det sagt så ska vi nu alltså prata om ABBA Voyage på ABBA Arena som jag var och tittade på i somras. Väldigt kul och intressant upplevelse får man ju verkligen säga. Och som jag också sa, du är själv musiker, det kanske vi också hinner komma in lite på. Men ska vi ta det lite från början? Den här summan jag nämnde, $175 miljoner. Hur nära sanningen är den? Ja, det är ganska exakt nära sanningen. Jättedyrt alltså. Det var jättedyrt. Det var jättedyrt. Och jag vet inte vad den siffran säger egentligen om man ska förstå den. Den säger någonting om skalan på projektet som sådant. Den säger någonting om omfattningen, antalet personer inblandade, komplexiteten i innehållet och liksom... Den säger ingenting om någon glamour för att anknyta till vad vi pratade om tidigare, utan de där pengarna gick åt till att göra den här skiten. Ja. Och det var vad det kostade om man ville göra det vi ville göra. Men du, från det här då att man under hela ens uppväxt har hört att ABBA aldrig kommer stå på scen igen till det här då, hur förvånad blev du över att det här blev av? Inte så förvånad eftersom det var jag som gjorde det, men jag kanske blev ursprungligen lite förvånad över att de som vanligtvis säger nej till allting tyckte att det här lät väl lite kul. Å andra sidan så ursprunget till det här var så pass odramatiskt och bara som alla ursprung till allting börjar med någon som säger så ja, men man kanske kan göra så här. Vad tror ni om det? Och det fanns liksom inget att säga nej till riktigt annat än att bara säga så ja, det kan vi väl kolla på då. Var skedde det ögonblicket? Var det här? Skedde så här. Någon kom hit till Skeppsholmen för 7 år sedan och sa ja, jag har träffat en person någonstans i Kalifornien som kan göra enormt verklighetstrogna hologram, tror jag ordet som användes var. Och skulle vi inte testkolla på det, man kunde göra något med ABBA. Och det är en sån där grej, det var en ovanlig grej, men det var också bara en av många grejer som kommer över tröskeln här ofta, som i regel bara liksom sägs nej till. Men just det här, kändes kul på något sätt. Så vi åkte till San Francisco och träffade någon där. Tittade på något. Vilka var det som åkte? Ja, det var nog pappa och jag och Björn. Och några till, jag kommer inte ihåg, alltså nu har det gått så lång tid nu. Ja. Men och det var kul och var där, och det satte igång något i alla fall. Det satte igång en idé om att ja, men det här kanske man kunde göra. Och då fanns det ändå inte, i det skedet var det inget annat än att undersöka om det gick. Av olika skäl, så just de personerna där och just den varianten av den här idén, det blev inget av den. Det är inte intressant att gå in på varför, men som det bara funkar inte. Men när vi hade kommit så långt att vi kom fram till att det här kommer inte att gå, då hade vi ändå börjat liksom, då hade den här snöbollen satts i rullning. Och idén kändes så pass kul och hade dessutom utformats till någonting annat än vad det ursprungligen var, så att då körde vi på utan dem där. Och det var då ungefär, det här är en väldigt förenklad variant, men det var ungefär då som jag träffade Svana Gisla, min producentpartner, och det var ungefär då vi kontaktade Industrial Light and Magic, som är en visual effects firma som är de som har gjort Star Wars och alla Marvel-filmer och allting, och frågade om de ville vara med på det här, och de sa ja, absolut. Och vi ungefär i den vevan också hörde av oss till Bailey Walsh, våran regissör, och började prata om vad ska det här vara. Och det kanske är 5 år sedan då, som fröt till vad ABBA Voyage sen blev, såddes. Men det hade alltså försiggått av 2 år av någon sorts research and development-fas. Ursäkta att jag använder så jävla mycket engelska uttryck. Vissa saker går, jag vet inte hur jag ska säga det annars. Men du var med från början i alla fall. När blev det liksom klart att du skulle bli en av producenterna för hela ABBA Voyage?
Jag var väl nog det från början. Definitionen av en producent är ju i princip någon som bara håller på och ser till att saker blir gjorda. Och det var ju jag direkt. Och sen när det var dags att liksom, när man måste skriva, när man måste ha titlar, så var det liksom, det var inget. Vad gjorde du innan Abba Voyage då? Jag har alltid hållit på med sånt här hela livet. Det har bara varit en enda lång... Det finns inget, det finns ingen skiljelinje i min tillvaro mellan livet och liksom arbetet. Det låter kanske pretentiöst, men så har det alltid varit. Om det har varit musik eller teater eller film eller vilka liksom konstnärliga uttryck det än har varit, så har jag alltid, det har varit mitt liv. Så det har aldrig känts, inget av det här har känts konstigt eller liksom. Nej. Det är bara det råkar vara lite större än att liksom göra en skiva med ett band som ingen vill höra. Eller det är lite större än att producera en film på svenska. Eller liksom. Men principen är exakt densamma. Man måste vara en grupp människor som ska hitta på någonting som inte finns. Och det ska helst bli någonting som får en publik att känna någonting. Det är liksom det som är principen. 2017 så nämner då Benny i någon svensk tidning att det är i alla fall någonting på gång, någon virtuell show på G. Och sen dröjer det då x antal år, 4 år tror jag, till 2021 innan den här hemsidan uppstår då, där man ska avslöja att det är det här som är på gång. Det är ganska många år här och mycket jobb, gissar jag. Hur lyckades ni hålla det här hemligt? Alltså jag tror att vi lyckades hålla det hemligt framförallt därför att ingen brydde sig. Alltså det är ju den enda rimliga förklaringen. Det har varit alldeles för många människor inblandade för att det liksom inte skulle ha läckt. Så att det är någon sorts kombination av att det kanske inte var så jävla intressant och att människor i den här branschen är ganska bra på att hålla hemligheter. Jag menar, man har att göra med några som ILM som är delägda av Disney, så är det naturligtvis väldigt hårda amerikanska non-disclosure agreements som skrivs på. Så de är säkert också bra. De är bra på att hålla hemligheter. Det blir dyrt annars. Ja, alltså... Jag antar det, men framförallt tror jag bara att de flesta i branschen är vana vid att inte säga liksom vad de håller på med, i alla fall inte i detalj. Och sen liksom det var väl ingen som var så intresserad. Men ditt jobb som producent då, jag tänker, hur inlyssnad på ABBA måste man vara för att sätta ihop den här showen? Är du sönderlyssnad på ABBA? Nej, det kan jag inte påstå att jag är, men jag har ju någon sorts... Jag tror inte... På ett kort svar är att det har absolut ingen betydelse för mitt arbete som producent för det här att jag råkar ha liksom en intim relation på något sätt till ABBA. Det skulle vara det enkla korta svaret. Det lite längre svaret är väl att det är klart att jag har... Jag är inte på något sätt en ABBA-konnässör. Det finns de som kan liksom ABBAs historia och musik och allting mycket, mycket bättre än jag. Däremot så har jag kanske någon sorts förståelse och inblick i musiken och dess beståndsdelar som är djupare på ett annat plan. Eftersom jag har en djup relation till den som hittade på musiken. Ja. Det hjälper. Vad som också hjälper är att jag har en djup relation till vad ABBA som enhet vill och inte vill. Och vad man ska kalla det för arbetskulturen inom ABBA är. Vilket har gjort att beslutsprocessen är mycket snabbare. För jag har alltid kunnat säga så här, nej men det här kan vi inte göra. Vi kan inte ha den här sponsorn därför att det vill inte ABBA, och det kan jag säga med övertygelse därför att jag vet det. Vad kan det vara för sponsor? Det var bara ett exempel. Men ABBA vill inte ha någon sponsor. Nej. Alltså bara så. Och därför har vi ingen. Men kan det också vara ett problem det här med, jag gissar att det kan vara svårt att vara objektiv också? Nej, jag skulle säga att jag är mer objektiv därför att jag också saknar den liksom... när människor jobbar med något sånt här...
Nu ska jag försöka komma på rätt ord. Jag saknar liksom vördnad inför ABBA. Jag är inte försiktig, eller för min del kan man göra vad fan som helst. Alltså jag saknar. En utomstående skulle ju naturligtvis vara väldigt säga, ja men vi kan nog inte röra det här för att det är så här, medan det skiter jag i, bara det blir bra. Så jag behandlar inte ABBA eller ABBAs verk med silkesvantar. Så det är en kombination av det och att ha en förståelse för vad som kan och inte kan göras, som jag tror har varit bra. Men jag vill vara noga med att poängtera att det här är bara en del i. Det är inte därför jag är bra på att vara producent för ABBA Voyage. Det är ju liksom ett. Jag är 41 år gammal och jag har ägnat hela mitt liv åt sådana här saker, så att det är liksom den eventuella kompetens jag har eller inte, den har ingenting med min pappa att göra på det sättet. Nej, nu pratar vi egentligen innehåll här ju. Ja. Och det som ABBA Voyage är och det som man som publik ser. Liksom. Och den här kompositionen som det blir av den här typen av show. Och om man lyssnar på det här så kanske man, och när man hör då att du liksom, när du beskriver din relation här, så undrar man kanske vad du har för liksom, vad ABBAs musik betyder för dig. Alltså, jag tycker att som barn till musiker, då kanske man också känner att man inte lyssnar på exakt samma som ens föräldrar gör. Man kanske till och med revolterar mot det ens föräldrar gör och så vidare. Vad är din relation till den här musiken? Det är mycket svårt för mig att skilja på. Jag har inget att jämföra med, så jag kan inte avgöra om min relation är annorlunda än vad den skulle ha varit annars. Man kan ju tydligt säga att det var inte så att jag växte upp i ett ABBA-hem. ABBA fanns inte när jag var liten, för de hade slutat. Och pappa, han har ju liksom jobbat vidare. Han har jobbat i 40 år utan ABBA med andra grejer. Så det är ju mitt minne av min barndom i förhållande till det var ju att min pappa gjorde musik och det var helt andra grejer. Det var liksom Orsa spelmän. Och det så ABBA var inte närvarande på det sättet. Sen har det ju funnits där ändå på något sätt. Men och det är en vanlig fråga jag får, så hur var det att växa upp eller liksom. Men jag har ingen minne av att det överhuvudtaget någonsin hade någon betydelse alls. Ja. Eller att det i skolan spelade någon roll, eller att mina kompisar brydde sig om det. Eller liksom, det fanns aldrig. Och det är ju kanske har ju att göra med hur han är. För att det fanns inte för honom heller. För det är skit för han är. Det var ju ett band han hade som gick bra och nu gjorde han något annat. Sen som han själv nog skulle uttrycka det och understryka, så det går inte att komma undan. För det råkade bli jävligt poppis det där bandet. Och därför sitter vi här nu. Vi kom inte undan det, jag kom inte undan det heller. Och jag bokstavligen har ägnat 7 år åt att bygga ett sorts jävla freudianskt monument åt min pappa. Så kan man se det. Men det var också roligt medan det hände och pågick, och jag klagar inte på det. Du har sett upp något sånt här då. Hur hittar ni inspiration? Du nämnde att ni var i USA några svängar och sådär. Finns det något liknande? Jag tänker att många kanske kommer ihåg att Elvis har varit ute på lite turnéer och sådär efter sin död, men på ett annat sätt. Men vad tittar ni på för inspiration? Det fanns inget att titta på. Det som fanns var dåligt. Alla hologram av döda artister är pissdåligt. Av flera skäl. Det är därför att det är spekulativt utfört. Det är gjort med tron om att, för det första, hologram som vi vill att de ska finnas, det finns inte. Det finns inga tredimensionella hologram som vi tror att de finns eller som man önskar. Det var en sån sak som vi lärde oss i början, att det man ville ha som vi trodde fanns, nämligen en tredimensionell holografisk figur som man kan liksom gå runt. Det finns inte. Det vi ser och det alla beskriver när de säger att det finns ett Whitney Houston hologram, det är baserat på en gammal princip som heter Pepper's Ghost, som uppfanns på slutet på 1800-talet, som är en variant av projicering på en vinklad duk, väldigt förenklat. Och det kan man göra, men det går inte att ljussätta, man kan bara se det rakt framifrån. Det finns liksom inget.
det finns inget tekniskt avancerat i det. Nu som vanligt bara pratar jag på och glömmer bort vad frågan var. Men dessutom så är det någonting... Liknande, liksom. Nej, det gör inte det. Och det fanns framförallt inget liknande det vi kom fram till att vi till slut ville göra. Och det vi väldigt tidigt insåg var att vi kan... Ben Morris som är creative director på Industrial Light and Magic, han kan göra jävligt verklighetstrogna animerade människor. På en duk, platt duk. Och det sa han att det skulle de göra. Och det var bra, men vi förstod också att det kan man kan inte bära 94 minuter gig på att säga wow vad verklighetstrogna de ser ut. Utan det måste handla om något annat. Det kan inte handla om tekniken. Det kan inte handla om liksom hur dyrt det var att göra. Utan man måste ju känna någonting. Som med all konst, det måste ju bara handla om huruvida publiken känner någonting eller inte. Så fokuset... vi visste att de kommer kunna göra det här. De kommer kunna få dem att se ut som de är där på riktigt. Ja, bra. Men vad ska det kläs i? Vad är kontexten inom vilken de här 4 framträder? Vad är filosofin? Vad är principen? Är det en tidskapsel eller en tidsresa? Ska det kännas som att man är tillbaka 1978? Nej, absolut inte. Det var en av de första allra viktigaste grejerna. Det här är ABBA nu. Det här är vad ABBA vill göra idag. Det här är ABBA 2022. Fast de skulle se ut som... De skulle se ut så, och det är där det då börjar bli filosofiskt intressant. Och det hade jag långa diskussioner med Bailey, vår regissör, om. Varför ska vi ens göra dem? Kan vi inte bara animera dem som de ser ut idag? Inte det mer intressant? Nej, därför att det fanns någonting, och det hade visat sig att han hade helt rätt i. Det finns någonting intressant i tidsaspekten när man suddar ut, för det vi gör är att vi suddar ut gränserna mellan det liksom digitala universumet och det fysiska. Det är den grundläggande principen i byggnaden och under gigget, vad det är som händer. Den barriären suddas ut. Barriären mellan tid och rum suddas också ut, därför att man ser de här som man vet är skapade nu. Man vet att de är här nu, men de ser ut som de gjorde 1978. Men man känner också att de är avsändaren är ABBA och inte liksom Disney. Att det är fan ABBA på scen. Man vet att det inte är dem, man vet ju att de inte är där. Men man känner att ABBA själva är ju liksom de som har gjort dem. Så det finns flera aspekter av, nu igen minns jag inte vad jag svarade på. Jo, vad vi tittade på, inspiration. Den inspirationen kom inte från någonting som någon tidigare hade gjort. Eller jo, det gjorde den ju, men inget specifikt, för det fanns inget sånt här. Så inspirationen kom ju från, kan du fråga Bailey om också, som liksom har gjort allt det vackra. Var kommer den ifrån? Varför är det en stor solförmörkelse vid ett tillfälle? Hur kom man fram till det? Det kan du fråga honom om. Hur bra blev sceneffekten, tycker du? De rent tekniskt, själva avatarerna. De blev så bra som någon någonsin har gjort sådana, kan man väl säga. Och det är också därför det kostar $175 miljoner. Exakt. Men det var så pass bra, Ludvig, att de brittiska kvinnorna som satt bredvid mig, de tyckte att det var så häftigt. För det är ju så att när showen är slut så går ju avatarerna fram och tackar. Så går de ut och sen så kommer ju ABBA som de ser ut idag ut och tackar. Och då tyckte ju de att gud vad kul att ABBA var här just ikväll. Det där brukar vi... Fick jag ju informera dem lite fint. Det där händer varje kväll och jag brukar inte rätta dem som... Det är ju sjukt, för att det är liksom på något filosofiskt plan är det ju sant också. Ja, kanske, men ändå inte. Men du, inspelningarna av då de här avatarerna, berätta om dem. De skedde på Filmhuset. Ja, alltså i den här väldigt långa processen, när vi hade kommit fram till att det här skulle göras på riktigt, så den del av processen som strävar till att skapa själva avatarerna, den börjar med en så kallad motion capture-filmning. Som jag är säker på att de flesta som lyssnar på det här nog har sett någon variant av någon gång. Och ofta så är det
skådespelare i tajta trikåer med prickar på som står framför någon grön duk. Och ungefär det skulle vi göra också med Benny och Björn och Frida och Agneta. 6 veckor på Filmhuset. Helvete! Förlåt. Det här förstår jag inte varför det är så här ens. 6 veckor på Filmhuset med riktiga ABBA och 100 pers från ILM. Och Vilken studio var ni? I den stora, jag vet inte, vi hade byggt ihop de 2 stora. Så 1:an och 2:an, eller A och B, jag vet inte, kommer inte ihåg vad de heter. Ja, vad är de nu? Och samma studio då som Fanny och Alexander inspelade förut? Säkert, och säkert alla andra filmer. Ja, och där var vi då i 6 veckor med 100 personer från ILM och det ser ut ungefär som liksom NASA-kontrollrum. Men hur såg Abbas dagar ut? Jag gissar att de inte stod i flera veckor i sina trikåer. Jo, det gjorde de, ser du. Det är helt sjukt. Och det var det som var så fint. Ja. Ja, så i alla fall 6 timmar om dagen, 7 timmar om dagen, så körde de det här jävla giget om igen. Helt sjukt. Det var hårt. Det är hårt jobb för vem som helst. Det är jävligt hårt jobb om man inte har stått på scen på 30 år och är 75 år gammal. Och det är i extremt jobbig miljö. Det sitter 150 infraröda kameror runt en scen som är belyst med strålkastare så det ska vara så ljust som möjligt. Så det är otroligt varmt och hett i de där ljusen. Man är iklädd kroppstrumpor. Det tycker väl ingen är särskilt skönt. Men dessutom så är man bokstavligen iakttagen ner i minsta beståndsdel i varenda muskel i varenda del av kroppen och i hela ansiktet. Allting är syftet är ju att fånga det så att man är så enormt utsatt. Men det låter svinjobbigt. Det är svinjobbigt säkert för dem och ingen av dem gnällde en enda gång. Och det var intressant att iaktta dessa 4. De har ju i olika grad liksom jobbat även sen ABBA. Där pappa såklart har ju hållit på. Han är ju kanske den som naturligtvis fortfarande är van vid att liksom lira och hålla på. Men även de resterande 3, när de kom in där, det var som att liksom ingen tid hade gått. Det var som att de kvällen innan hade gått från Polarstudion 1978 och nu skulle de göra det här. Så att en benmärgsdjup professionalism som många kan lära av, skulle jag påstå. Som satt i trots att det hade alltså gått 43 år sedan sist. Hur är det ens möjligt? Jag vet inte, jag antar att det är för att de tyckte det var kul. Fantastiskt. Och de här kroppstrumporna, det är ju de som är det samma som man ser också på bilderna, på pressbilderna? Ja, just det. Det är taget, det är inte ens, alltså vi ställde väl upp dem framför någon grej, men det är de hade på sig. Och när de gjorde de här inspelningarna då om och om igen flera veckors tid, vad var den största utmaningen med det? Det var väl att det blev ingen, så fort det började så det var ingen utmaning därför att de var så bra. Utmaningen låg väl innan i att ingen visste om de skulle de orka eller skulle de tröttna eller skulle det gå att fånga någonting här som var värdefullt. Och det visade sig att det gick ju alldeles utmärkt. Så att när vi väl var igång var processen angenäm, skulle jag påstå. För alla. Var det bra luncher? Ja, det var det. Tack för att du frågar. Det var väldigt bra luncher. ABBA hade ett eget liksom rum bredvid. Nu kommer jag säga emot det. Jag öppnade hela samtalet med. Därför att det var ett jävla bra backstage green room. Men det var ju också inte ett tillfälligt, utan det skulle ju vara för 6 veckor. Och då har man lite tid att göra det lite trevligt. Men sen, jag menar, det var vanliga, alla åt samma sak såklart. Vi var ett crew på 120 pers och det var liksom bespisning ute i korridoren där på Filmhuset. Så det var ju vad alla åt, inklusive ABBA. Möjligen någon kväll fick de hamburgare. Ja. Men annars så
Men du, de hade också, det står på internet. Ja. Det betyder att det inte behöver vara sant. Ja, det är det säkert sant. Det mesta, kör på. Men det här med, de har också använts av någon slags body doubles. Ja, men det är sant. Just det, vi kan gå vidare efter det här då. Så vi hade gjort det här 6 veckor, fångat Abbas på sekelskiftesmanér, sugit in deras själ in i kameran. En 75-årig kropp rör sig inte som en 29-årig kropp, hur gärna man än vill. Och eftersom vi ville att de här avatarerna skulle se ut som de gjorde 1978 eller motsvarande, så behöver man data från också en ung kropp. Wayne McGregor, våran koreograf, som till vardags är på operan i London, han är inte bara koreograf utan närmast liksom rörelsevetenskapsman och väldigt intresserad av liksom rörelsens DNA. Så han studerade vad riktiga ABBA gjorde, och sen 3 månader senare så gjorde vi exakt samma grej igen i London, men med 4 unga människor som då imiterade exakt vad riktiga ABBA hade gjort, men bara för att de var 29 år gamla gav rörelserna liksom en annan struktur. Och sen kombineras den datan med riktiga Abbas data, och så fram ur det här är en förenklad förklaring till hur det här går till, ja. Och sen ur det får man då de här 4 så kallade avatarerna. Så frågan är ju då lite, vad är det jag ser? Vad är det man ser? Du ser ABBA, Frida, Benny, Agneta och Björn. I vissa tillfällen så det är deras rörelser som ibland har liksom förlängts av en yngre kropp. Men det är helt och hållet baserat på dem själva. Mm. Och sen blev det en hel arena också. Ja, och det kan man säga i sammanhanget när vi väl hade hållit på i flera år och jobbat, och också ganska tidigt kom vi fram till att det här kommer inte gå. Ursprungligen var det ju liksom tanken att man turnerar. Men vi insåg tidigt att det kommer aldrig att gå. Vi har alldeles för mycket grejer. Det går inte att flytta dem. Vi måste bygga en egen arena. Och då var vi redan inne i liksom den underbara hybris som skapar av att alla är del i ett stort projekt som bara rullar framåt. Så då var det liksom, ja men vadå, vi bygger en arena. Ja visst. Så här i efterhand så det var ju ett projekt i sig, kan man säga. Ja. Men kollade ni på andra lösningar också? Alltså att, typ redan befintliga arenor och sådär, eller? Lite grann. Men det fanns inget. Det finns inget inne i Londons stad som hade de. Konserten är väldigt baserad på exakta mått. En del i det som gör upplevelsen trovärdig är att allt som sker i det digitala också sker i det fysiska rummet. Alltså varenda ljus som finns på riktigt reflekteras i den där skärmen. Och det är helt baserat på i vilken vinkel de ljusen rör sig och var de är. Och det i sin tur är exakt utmätt av ILM. Så det är inte bara avatarer som är komplicerade att göra, utan det är reflektioner av ljus och skuggor också som är enormt komplicerade. Och det betyder att man måste först, allting har gjorts baklänges, man måste först designa platsen. Sen måste man välja ljus, man måste göra en ljusdesign innan man ens har några ljus. Sen måste ILM mäta och digitalt återskapa de ljusen för att kunna återskapa det i det digitala. Så att vi visste redan så här, den här storleken behöver vi. Det finns inte, vi måste bygga vår egen. Mm. Och kommer den stå nu för alltid och heta ABBA Arena för alltid? Hur ser långsiktiga planer ut? Den långsiktiga planen är att vi kommer vara kvar där tills folk slutar köpa biljetter, eller tills vårt hyresavtal med Londons stad eller går ut. Och det som händer först helt enkelt. Och just nu har vi 5 år, kan vara kvar i 5 år till på den här platsen. Vi hoppas kunna få vara kvar längre. Om vi fortfarande säljer biljetter såklart, annars är det ingen idé. Men kan ni också sätta upp andra grejer där? Alltså skulle The Party kunna köra där? Och, alltså... The Party ska vi absolut inte göra. Det ska inte vara någonstans om du frågar mig. Nej, okej. Varför inte då? Nej, det kan det vara. Det är bara jag har inte varit inblandad i det. Och
det är väl kul att de håller på. Du är stark motståndare bara. Nej, jag är inte stark motståndare. Det är bara kanske inte min favorit spin-off. Det är kul och folk älskar det där. Det gick jättebra här i Stockholm och i Göteborg. Så det är kul. Och det är Björns grej som han har hållit på med och det har han gjort väldigt bra. Jag har inte varit inblandad i det och därför självupptaget och narcissistiskt tycker jag inte att det är inte lika bra som allt som jag har varit inblandad i. Men du har sett The Party? Jag har sett The Party, men det kan man absolut inte ha där. Man kan inte ha någonting annat i den där arenan. Man kan om man vill, men det går inte att, det är så pass känslig miljö också att man kan inte, för det är klart att vi har pratat om så men på måndagar och tisdagar vi kan hyra ut det till Ford som kommer att presentera en ny bil eller vad fan. Men det går inte därför att varje gång man gör någon typ av förändring i rummet, om någon har varit där och bytt ut en LED-lampa i någon lampa, vilket måste göras då och då pratar vi om liksom 9000 LED-lampor. Då måste man omkalibrera alltihopa och då måste man köra de extremt komplicerade datasystem som styr hela giget måste sedan köras igenom därför att det blir alltid något fel. Det blir alltid något ghost in the machine. Varje gång någon har gjort någonting så blir det något fel och då måste man köra hela giget igen utan publik för att se att det liksom inte är något fel. Så man kan inte ha något annat där inne för det blir för mäckigt. Man kan heller inte ta ABBA Voyage ut ur den där arenan. Den går inte att liksom göra på tv. Och det är en del i hela grejen att det är en plats, det är en live-grej som händer där och då. Det kan inte existera någon annanstans. Och det är inte, det är inte bara liksom en åsikt. Det är sant. Det går inte att göra på något annat sätt. Hur många gånger har ABBA sett showen? Alltså pappa var ju där under hela repetitionerna i 6-7 veckor eftersom han liksom är musikaliskt ansvarig. Så han räknas inte för han är liksom... För involverad. Ja, Björn var där ganska mycket också under repen. Frida och Agneta har sett det en gång, hon var där på premiären. Frida har kanske sett det 4 gånger, 5 gånger. Sitter de i publiken då? Ja. Det måste ju vara lite surreal. Jag tror det. Det är ju en intressant fråga att ställa till dem. Liksom, jag tror en del i det att för dem så de har ju liksom själva sett sig själva hela jävla tiden på tv. Eller inte för att de söker upp det men för att det liksom är ju där. Har alltid varit där. Så det kanske egentligen inte är så konstigt. Men vad jag tror att de kanske känner som jag tror är nog roligt är att sitta bland 3000 människor som uppenbarligen gillar en. Det är nog inte helt oangenämt. Och känna att det där som vi gjorde för så där länge sedan, de här människorna tyckte att det var bra. Att det betyder någonting fortfarande. Det betyder något fortfarande. Det är säkert jävligt... Det är ju en unik grej. Ja. Men det får du fråga dem om vad det betyder. Nej, jag tänker mer för publiken och sitta med dem. Det här är ju lite men dels så känner de inte igen dem. För de känner igen Frida och Agneta, men Björn och Benny känner de inte igen därför att den allmänna uppfattningen om hur de ser ut är ju att de är 29. De kan gå igenom, det har vi gjort flera gånger, man bara går genom hela arenan, genom liksom front of house och restaurangerna och allting. Det är ingen som ens vänder på huvudet. Det är ju sjukt det. Ja. Då är det bara och så är det en massa svenskar där också. Svenskar i och för sig. Svenskar känner nog igen dem mer än vad engelsmännen gör. Har du räknat hur många gånger du har sett den här showen? Nej, men jag har sett den i 7 år. Så att jag menar, det går inte att räkna så. Du spyr på det. Nej, och jag var där senast förra veckan 2 gånger för jag liksom måste åka dit och kolla. Dels åka dit och kolla att allting låter och ser ut som det ska. Vi är nu uppe i 260 gjorda gig. Men sen så är det ju liksom en drift av det där som dagligen ej längre faller under mitt arbetsbeskrivning. Men jag är ju fortfarande ansvarig. Så... Det är en annan typ av jobb nu. Det är drift av liksom 130 personer som jobbar där varje dag och allt som uppstår kring det. Och sen är det kvalitetskontroll och liksom maintenance. Vad är det för sång
vi hör i showen? Det är de gamla, förutom när det gäller de nya låtarna som är med, så är det de gamla tagningarna från originalinspelningarna. Som är sparade då? Ja. Där det visade sig till exempel att de hade inte brytt sig om, de hade spelat över, det finns ju gamla tejper på allting, men eftersom det var tejp, alltså rullband förr i tiden, så hade man begränsat utrymme. Så till exempel fanns det inte, det gick inte att och då på den tiden var allting då separerat på olika band. De hade spelat över originalsången på Chiquitita med tyska Chiquitita till exempel, därför att de tänkte fan, det spelar väl ingen roll. Så det fanns inte, så vi var tvungna att liksom karva ut, det kan ha varit Fernando också, jag kommer inte ihåg, men någon av dem var vi tvungna att karva ut leadsången på ett mycket komplicerat sätt från liksom från mixen. Men därför att det säger en del om liksom hela grejen. Det är klart att när man håller på tänker man så här, fan, det är ingen som behöver det här, vi får använda utrymmet till den tyska leaden istället. Fruktansvärt roligt. Ja. Rolig, bra story så här nu. Det sägs också att det var din idé att starta hela showen med den relativt okända Visitors. Stämmer det? Nej, det tror jag inte stämmer. Det kan det ha varit, för jag skulle nog ha haft den idén också. Men jag tror att det var nog en Johan Renck-idé kanske. Eller om inte annat en gemensam idé. Min fråga ska ju mynna ut då i hur de här låtarna valdes ut. Det var en av de första grejerna som hände, att det gjordes en setlist. Och den gjordes av Johan, Svana, mig, Björn och Benny. Och den första utkastet till den var i princip det blev. Någon låt flyttades runt och någon togs bort, men i mer eller mindre så blev det liksom rätt från början. Och på den första, att The Visitors, jag vill inte spoila den här upplevelsen om någon ska gå dit, men det finns väl att hitta på internet om man vill det. Men just att öppna med The Visitors och sen Hole in Your Soul, det var där redan i det första utkastet. Varför då? Jag tror därför att dels för att The Visitors det är ju fan den bästa låten, och den sitter liksom lite ihop med vad tematiskt, det är en bra musikaliskt tematiskt bra öppningsnummer. Den heter The Visitors, de kommer liksom på besök, de här figurerna. Den är också en sen låt, och den gjordes efter att de hade slutat turnera, så att den spelades aldrig live. Hade de fortsatt köra live så är det mycket troligt att de hade öppnat med den även då, alltså 1980 eller när den skivan kom. Och sen så smäller vi in i Hole in Your Soul, som är en ganska deep cut, men som de brukade spela på slutet av sina gig. Och det var för att visa publiken, det satt ihop med idén av att presentera dels det liveband som finns på scenen och dels liksom det naturalistiska levande i det här. Och den låten är jävligt liksom upptempo, rock and roll, och passade bra för det. Mm. Vilka är dina favoritlåtar i showen? Ja, det är nog dem, och så är Chiquitita intressant, har växt på något sätt. Det är en sån här låt som man har hört så mycket att jag liksom tänker inte på den längre. Men i showen är den väldigt, det blir jävligt bra och publiken gillar den, så det är ett bra ställe. Så tycker jag början och slutet, Winner Takes It All, som jag alltid har tyckt är liksom bästa låten, den är också väldigt fin och fint inramad i showen. Vill du lyfta något mer? Ja, jag försöker tänka på om det finns någon som liksom har en specifikt bra idé också. Det här är då motsägelsefullt, men Does Your Mother Know är med, men det är då livebandets låt, och den är alltid kul för att
bryter upp lite grann. Och sen är det liksom snyggt hela tiden. Baileys olika liksom estetiska val är så vackra. Det finns ju ett läge där till exempel Lay All Your Love On Me övergår till Summer Night City. Och den övergången är något utöver det vanliga. Jag vill inte avslöja mer, men den är väldigt liksom, visuellt effektfull och musikaliskt bra. Så det är ett bra ställe också. Vilka låtar saknas tycker du? Jag saknar egentligen inga. De jag saknar är sådana som aldrig skulle kunna vara med i alla fall. Sådana här låtar som liksom ingen har hört. Det finns en som heter Lovers Live A Little Longer som jag tycker är bra. Jag menar bara att de är liksom inga stora hits. Nej, men albumspår, det... Albumspår. Och... varför är den så bra? Nej, jag vet. Den är lite svängig. Den är så synkoperat svängig som är lite ovanligt med ABBA. Det finns liksom en tillstymmelse till R&B i den som jag tycker är lite kul. Men sen är det så här roligt. Det finns några roliga liksom, gamla låtar som jag gärna skulle ha med, men som det liksom går inte för det är ingen som känner igen dem. Säg! Det finns en rolig som heter Mama Said. Som är lite så konstigt. Det är deras tidiga skivor, de två första när Björn sjöng mycket, när de fortfarande var lite så här rockband. Där finns det ganska mycket kul. Sen gillar jag jättemycket, men den är inte helt obskyr. Vad heter den då? Men det finns i alla fall underskattade ABBA-låtar som borde lyftas fram. Ja, och det är klart att det finns hits också som inte är med, men jag saknar inga av dem riktigt. Jaha, precis, får ni mycket liksom, publikrespons på stora hits som inte är med? Vilka är de stora hitsen som inte är med? De vi får oftast är varför inte Super Trooper med, varför är inte Take a Chance On Me med. Det är stora låtar. Det är stora låtar och svaret på den frågan är att den ena var med men togs bort och den andra tycker pappa är alldeles för tråkig för att ha med. Vilken är vilken? Det säger jag inte. Nej, är det hemligt? Ja. Okej. Men finns det mer inspelat? Det gör det. Vi filmade ju lite mera än vad vi använde på Filmhuset. Så, Vad finns? det säger jag inte heller. Men det finns mera grejer. Varför är det så hemligt? Så det finns, nej men för att det liksom för fansen blir helt galna och jag vill inte liksom trigga igång. Men var tanken också att man skulle kunna liksom, tanken är absolut att om det här fortsätter och det går bra och vi har råd, vilket då sitter ihop med huruvida det går bra eller inte, så absolut att det ska gå att byta ut en låt då och då. Och det vi håller på och projekterar för det i detta nu. Men det ligger lite i framtiden också, som sagt. Det är baserat på om folk fortsätter köpa biljetter så kommer det bli så. Men det kan man ju aldrig veta. Just nu så gör de det. Men det går aldrig att veta om saker ska gå bra eller inte. Men det finns sådana planer. Hur många låtar var det då som finns att ta av? Kanske finns 5 eller 6. Tror jag vi gjorde till. Och hur många är med i showen nu? 21 va? Eller 20. Spännande. En kan du säga. Men jag kommer faktiskt inte ihåg. Men som sagt, vi gjorde ju i alla fall Take a Chance On Me. Den finns. Jag vet inte, jag minns inte om vi gjorde Super Trooper. Det borde vi ha gjort. Vi gjorde säkert Money. Men jag minns faktiskt inte exakt. Och det finns ingenting som säger att man inte kan göra det igen. Så det är mycket möjligt att man kan ta vilken låt man vill. Hur lång är föreställningen idag? 90 minuter ungefär, exakt. Hur satte ni det liksom? Nej, det var bara baserat på den där setlisten. Hur många låtar kan man köra? Ja, 20 är väl bra. Och det blev 90 minuter. Och så finns det tecknade passager också. Ja, det gör det. I den här showen. Små historier som berättas. Hur kommer det sig?
Det finns två skäl. Det ena var att det alltid fanns någon idé om att ha någon typ av liksom dramaturgisk linje genom alltihopa. Och om man är väldigt uppmärksam så kan man skönja den här figuren som dyker upp i de här två animerade passagerna som alltså är Eagle och Voulez-Vous. Hen dyker upp även innan giget. Jag vet inte om du minns, men det är en skog där. Jättefin. Och den här Rora, som den här figuren heter, springer där mellan träden om man tittar noga. Och då fanns det någon idé om att det liksom skulle följa med som någon typ av liksom abstrakt dramaturgi. Och sen finns det en mycket mindre abstrakt dramaturgi som är att det är skönt att bryta av. Man pallar kanske inte och hålla på med de här avatarerna hela jävla tiden. Utan och det här är någonting som publiken, om det är något klagomål vi får så är det just det. Så man bara får ett tecknad film. Jag tror de har fel i det. Jag tror att om den inte hade varit där så hade de känt att vad långt det är. Eller liksom. Men är kritiken då att man tycker att det förtar lite av att de står där och att det liksom... Ja, men de måste ju gå och göra något annat. Det här sker ju även liksom på ett så att säga vanligt gig att det händer. Och det kan ju vara så här. Artisten går och byter kläder och så händer det något annat. Och det är i princip det vi gör. Och vi ville bryta av med någonting annat. Liksom en annan berättande form. Och då blev det så där. Vad tycker du om kritiken då? Nej, det är skit. Oj, då får vi gå och se något annat då. Du, stämningen under showen i arenan då? När är den som bäst, skulle du säga? Den brukar ju pika någonstans vid Dancing Queen kan man väl säga. Av förklarliga skäl. Men även när Waterloo kommer brukar det bli ganska bra drag. Ja, det skulle jag säga. Så att och det finns någon sorts... Det är skillnaden på matiné och kvällsföreställning. Alltså i princip skillnaden på om folk har druckit eller inte. Så ställer de sig upp. Om det är en bra kväll, då står de upp redan i Mamma Mia. Vilket är alltså 6 låtar in. Ja. När jag var där en okej kväll, då är det Waterloo. Och en normal kväll så är det Dancing Queen. Du, vad har ni liksom finslipat och sådär sen premiären? Det går inte. Det finns inget, det går inte att slipa för att allting kostar $1 miljon i minuten och tar 6 år. Åh gud. Okej, så det som det går inte. Nej. Vad man kan all musik är ju live så att det är ju någonting som liksom går att slipa på och det är ett ständigt ljudarbete för att det händer saker och liksom den gitarrist som kommer när den ordinarie gitarristen är sjuk, hon kanske spelar på ett annat sätt och då måste man anpassa liksom olika saker efter det. Sånt pågår ju hela tiden och så man kan finslipa publikens upplevelse utanför själva liksom det inre, ja, mat och dryck och liksom t-shirts. Men det som avatarerna håller på med, det går inte att slipa på. Och det går heller inte att spela in nytt då, gissar jag. Det kan man ju göra, men det tar ju som sagt om du och jag skulle bestämma nu så här, de måste köra Stairway to Heaven också. Då skulle vi om vi hade pengarna, då skulle vi kunna ha avatarerna körande Stairway to Heaven i gigget om kanske 1,5 år. Det är ju inte helt... Nej, det är det är det vi håller på att planera nu för om man ska byta ut någon låt och så. Vi ska inte spela Stairway to Heaven. Men det kan bli nyinspelningar? Om det är tekniskt möjligt, ja. Men det är sånt vi håller på att undersöka. Tekniskt möjligt eller? Jo, men det handlar ju om att man ska då klä i de här stackarna. Jag är inte så säker på att de 4 vill vara på Filmhuset i 6 veckor till. Det kan till och med ha varit så att vi lovade att vi aldrig mer skulle tvinga dem till det. Okej. Men det här är ju en väldigt stor grej. Skulle du säga att det här är det största ABBA har gjort? Det är en intressant fråga. Ja, det är det nog. Konstigt nog. Ja, det är ju garanterat det dyraste. Alltså, det är det dyraste någon har gjort. Så det är inte bara en... Mig veteligen så finns det ingen... Om vi inte är inne på liksom göra film av Titanic så tror jag ingen har gjort någonting dyrare. Alltså, jag vill inte... Fast det spelar liksom ingen roll. Det kostar vad det kostar, men... Det är det största de har gjort också, tror jag, ur uppmärksamhetssynpunkt. Eftersom att
de har alltid varit poppis. Det är därför det här funkar. Och det var ingen som kunde veta. Och det tror jag är viktigt att ha med sig här. Att nog för att vi alla visste att ABBA är rätt poppis. Men att det här skulle fungera eller att någon jävel skulle bry sig om att de skulle släppa en ny skiva och göra ett nytt gig. Det kan man inte veta. Så när vi hade då den här lanseringen av allt det här, när nu det var förra augusti, då tänkte vi så här, ja men det kommer väl kanske bli lite kul. Vad som i verkligheten hände var ju att till exempel BBC flyttade sina kvällsnyheter för första gången sedan andra världskriget. Som ett exempel på vad som reaktionerna på det här blev. Sjukt, och liksom första sidesnyheter i hela världen. Och det var väl tänkte vi nog att någon skulle bry sig om, men att resultatet att det skulle bli sånt jävla liv, det kunde ingen veta, och det var ju kul. Och det ledde till då var vi ett år kvar tills vi skulle öppna. Men det gjorde var ju att säga att det gav alla lite vind i seglen liksom. Att det är okej, för det hade kunnat vara så att vi hade lanserat det där, så hade det varit så här, jaha, ja kul, men måste de hålla på? Då hade det känts lite motigt att liksom fortsätta repa och bygga ett år till för någonting som ingen ville gå på. Men som tur var blev det inte så. Men det jag vill säga med det är att man kan inte ens med någonting som så uppenbart populärt som ABBA, man kan aldrig veta. Det kunde lika gärna gått helt åt helvete. Det låter ju otroligt ödmjukt av er, men ni trodde... Nej, men det är inte så mycket ödmjukhet som bara sanning och erfarenhet. Man kan aldrig veta. Och de som kommer och säger så här, it's a sure thing man, it's a sure thing. De ska man akta sig för. Sa bandet nej till någonting någon gång? De säger nej lite då och då till olika saker, och det kan ofta ha att göra med så jag kan inte komma och göra det. Alltså när vi har tjatat på dem att vi vill att de ska göra någon typ av marketinggrej eller intervjuer eller... Ja, men jag tänker kring showen nu. Jag minns inte faktiskt, jag tror inte det. Jag tror att alla idéer som presenterades, för att allting passerade innan någonting gjordes, så var de inblandade. Alltså i den här låten vill vi göra så här, vad tror ni om det? Och så fick de se alla previsualiseringar, alla liksom storyboards och allting, och så här vi skulle vilja att ni har på er de här kläderna. Där i klädtillkomsten så fanns det kanske inte nej så mycket som att men jag skulle hellre vilja kan jag inte ha byxor här istället för kjol? Eller jag gillar inte de där örhängena. Alltså det var där var de ju jävligt inblandade. De var inblandade i allting, men det var en sån sak där det tydligt fanns saker att diskutera. Eftersom de naturligtvis måste få bestämma vad de har på sig. Men inget sånt där tydligt nej, det tror jag inte. Nej. Premiären då, den var ju också guldkantad med närvaro av kungafamiljen, kungen och drottningen och Kylie Minogue, och det var otroligt mycket kända människor. Hur var premiären för dig när det äntligen var dags att lansera det här efter alla år? Det var en mycket rolig... Det var lite som att gifta sig eller ha... För mig så var det också så att den stora grejen var ju när vi hade den första previewen med publik, som hade alltså skett ungefär 10 dagar innan. När vi för första gången visade det här, då hade vi halv salong, det var 1500 pers. Och samma grej där, som att man aldrig kan veta. Vi visste ju vad det här var, vi visste hur det hade blivit, vi visste att det hade blivit precis som vi ville att det skulle bli, vi visste att vi hade uppnått det vi ville göra, vi visste att vi kände någonting när vi såg det här, och vi visste att det blev så pass bra som vi ville. Det betyder ju naturligtvis inte alls att en publik håller med om det. Och det kan man inte veta, men den kvällen när Visitors började och de där 1500 personer, det var det enda vi gjorde, bara stirrade nervöst på dem och märkte att fan, det funkar, de är med på det här, de gillar det här. Det var ju den egentliga premiären för mig. Var satt du under premiär? På den 26 eller 27 när det var, då satt jag uppe i ett av de här som vi kallar för dance booths med mina kompisar. Det var ju det också. Jag hade ju bjudit 90 kompisar från Stockholm. Så
det blev mer det att jag ville ta hand om dem och se till att de hade det bra. Och, jag var ganska, jag hade mitt headset med min mix, jag kunde prata med alla och liksom höra ifall det skulle vara något, och det var en massa skit, det var någon som svimmade nere i, liksom, det hände massa jobbiga grejer precis innan. Var det Kylie? Nej, det var någon som längst fram av fansen. Det var ju nämligen hälften var fans inbjudna från fanklubben. Nej, det var en fantastisk kväll på alla sätt. Och alla var glada och vi kände liksom, ja, det gick. Och sanningen är att sen var ju jag färdig efter det. Nu har jag jobbat dagligen med det här sedan dess. Men det riktiga jobbet var ju slut. Vi hade tagit det dit, vi hade byggt den där jävla arenan, vi hade hittat på den här saken, vi hade fått ihop hela showen, vi hade repat och nu var det gjort. Nu är det ju så här, ja, okej, vi måste dra om de här avloppsrören här, därför att när man kör mikrovågsugnarna inne i restaurangen samtidigt som de kör handfläktarna inne på toaletten, då går det en propp här som gör att, alltså sånt är det ju hela tiden. Det är inte riktigt lika kul, men det måste ju göras. Som tur är så är jag inte bara jag som behöver bry mig om det. Nej. Jag tänkte fråga hur full du var på premiären, men jag kom på att du dricker inte, va? Nej, det gör jag inte, så jag var inte speciellt full. För att inte säga inte alls. Det hade jag varit. Det hade jag varit om det hade varit 17 år tidigare. Ja. Ganska ordentligt kanske till och med. Jättefull hade jag varit, och antagligen dessutom massa annat också. Men det var förr när jag var yngre. Ja. Men å andra sidan hade det hade inte funnits en chans i helvetet att jag hade lyckats liksom genomföra det här heller. Så att det är en separat historia. Ja, men det är det om man är så som jag var, då blir det inget gjort. Nej. Stökigt. Men du, nu pratas det ju om att Abba Vojic ska sättas upp på fler ställen i världen. Hur involverade du i det då? Det är då i allra högsta grad. Det är du som driver det. Ja, det är inte bara jag, men vi är 3 som driver det. Och, ja. Hur går det? Det går bra, det finns intresse. Det är en enorm apparat, så den som på de här andra platserna ska liksom vara våran partner, den måste väldigt noga tänka över det, för att det är liksom, det tar lång tid att bygga och det kostar väldigt mycket pengar och så vidare. Men just nu så är, innan någon säger stopp, så är planen att göra i alla fall 2 till Abba Vojic ute i världen. En i Nordamerika, en i Sydostasien. Vet du var, eller? Ja, jag vet inte. Det är väl skitsamma. Men vi tittar på Las Vegas, vi tittar på Singapore, vi tittar på Australien och vi tittar på lite olika ställen. Noga utvalda ställen då, gissar jag. Utvalda baserat på var det liksom vi tror att det är rimligt att hitta någon som vill hjälpa till att göra det. Alltså, jag skulle ju till exempel mycket, jag vet inte om jag ska säga sånt här i och för sig. Jo. Nej, Las Vegas känns ju som en helt rimlig plats av liksom underhållningsskäl. Rent personligen kanske jag inte tycker att Las Vegas är så jättekul ställe att vara på, så det hade varit bättre om det var någon annanstans. För 17 år sedan hade du älskat det. Ja, och precis. Men fan vilken mardröm det hade varit. Det var 6 veckor full i Las Vegas och ska repa med Abba Vojic. Det hade aldrig gått. Du hade aldrig kommit tillbaka. Nej, det hade jag inte. Jag hade dött. Men nej, det blir kul. Hur långt kan man ta fenomenet Abba som du ser det? Nej, det får ju vara slut nu. Jag trodde att det fanns ju en risk att det här skulle vara liksom Abba-strået som bröt kamelen, eller vad fan det heter. Men nu får det ju räcka. Nu kan vi inte hålla på med det. Jag vill inte hålla på med Abba. Nu råkar jag ha liksom gjort det här, så jag måste hålla på med det här. Och det är kul. Och jag är mycket stolt och glad över det här jag har gjort här. Men det finns ju annat. Man vill väl göra annat i livet också. Men vad menar du med det? Alltså, det är slut med exploateringen av Abba. Ja, nu får man slut på exploateringen av Abba. Varför då? Varför blir det inte en till skiva? Varför, alltså... Jo, ja, men det kan det bli. Det är en sån sak det gärna. Men det är ju inte mitt bord. Nej. Kan det bli en ny skiva?
Om jag skulle säga nu så här, ja kanske det, då blir det fan-freak. Och det finns ingen som har sagt, jag vill vara tydlig med att ingen har överhuvudtaget sagt någonting någonsin om att det någonsin skulle göras någon ny skiva. Frågar du mig så är det en sån sak som de skulle kunna göra, för det är inte att exploatera, det är att liksom skapa och göra någonting nytt. Har du lagt fram det för pappa? Nej, men det ska jag fan göra, för det är en bra idé. Och det tror jag att det skulle de inte ha någonting emot, för det tyckte de var kul. Det här andra, och liksom hålla på och vara ute, det är det de inte gillar. De vill inte hålla på och vara liksom kända ABBA-människor ute i världen. De gillar att jobba. Finns det låtar då? Nej, det vet jag inte. Det får du fråga honom. Det skulle han nog säga att det gör det inte. Men han får väl hålla på ett tag. Du, har det försvårat för dig någon gång det här med att jobba med din pappa? Alltså jag tänker, vem som helst som skulle jobba med sin pappa kanske skulle ha liksom dubier kring det. Ja, alltså det är väl familjeföretagets grundläggande problematik. Där vi sitter nu, så han sitter ju liksom i motsvarande rum fast 30 meter bort. Och så har vi alltid haft det. Det finns inga problem med att jobba med sin pappa. Särskilt inte när ens pappa är som han är. Och motsvarande skulle han då nog säga att det finns inga problem med att jobba med sin son när en son är som han är. Men vi kommer överens om allting, vi tycker samma om det mesta. Finns det några nej-sägare här då? På kontoret? Ja, som är liksom... Nej, det gör det inte. Nej. Det gör det inte. Men det är också det här... Jag vet inte hur jag ska beskriva tillvaron här egentligen. Den är speciell på det sättet att den här podden handlar om ABBA Voyage. Men jag gör ju andra saker här. Vi gör ju andra saker här. Och det är helt baserat på idén och tanken om att ta resurser från någonting som gjordes för länge sedan. Alltså ABBA. Det kommer in lite pengar från ABBA hela tiden in i det här huset där vi sitter nu. Min tanke har de senaste 15 åren varit att använda delar av de pengarna för att skapa nya saker. Och ur det har det då kommit en serie firmor som går under namnet RMV, där vi har RMV Grammofon, RMV Publishing, RMV Film och studion RMV där borta. Så man kan ju säga att det delvis har skett. Alltså resurser från gamla ABBA-låtar har stoppats in i att göra ett otal nya skivor med nya artister, nya filmer med nya filmskapare. Så det är ju liksom det är en del i mitt jobb att göra det. Och sen har det råkat vara så att jag har hållit på med ABBA Voyage mest de senaste åren. Men nu jag försöker ju bryta mig ur från det lite grann för att återgå till annat. Det är ganska svårt. ABBA The Party till exempel. ABBA The Party, nej det får de som håller på med det sköta. Och det gör de med den äran. Jag vill verkligen poängtera att jag ska inte sitta här och gnälla över det. Det går jättebra, folk älskar det. Men jag vill vara tydlig med att det har ju ingenting med ABBA Voyage att göra. Det är två helt olika saker. Ska vi Ludvig avsluta lite och prata om musik som du har gjort också? Som jag gillade ju Atlas väldigt mycket. Du är snäll som säger det och jag blir glad att du säger det. Jag gör också det. För 2011 så släppte ju då ditt band Atlas skivan Empires of Stuff. Ja. Min favoritlåt. Fan, är det 10 år sedan? Ja, det är det. Känns det eller? Kroppen? Inte alls faktiskt. Och det blir ju väldigt otäckt. Ja. Men vilken är din favoritlåt? Ja, vad tror du? Det finns många ganska intressanta låtar på den här skivan. Den har också, tror jag, blivit bättre med år. Den är bättre nu än vad den var för 10 år sedan. Jag har inte lyssnat på den på länge, men sist jag gjorde det kanske är 2 år sedan, så minns jag att jag tänkte att den är fan bättre nu än vad den var då. Min favorit är Poets and Idiots i alla fall. Jaha, intressant. Varför är det intressant? Nej, jag vet inte. Det är en bra poplåt. Kul. Ja, den är ju ganska bra. Verkligen. Var det liksom hits som ni jagade med gruppen? Eller vad kände du liksom var... Nej, det gör väl alla alltid, men det har jag aldrig förstått hur någon kan sitta och tänka sig nu ska vi skriva hits. Bara det blir vad det blir liksom.
om man ska ha 10 låtar på en skiva, nu jag talar för mig själv men jag tror jag talar för ganska många, det är inte så att man då har 70 låtar att välja på, utan man kanske har, om det är 10 så hade man 15 om man har tur. Och då om en av dem är en hit så får man ju vara nöjd. Den som liksom vet hur man gör en hit, det tror jag tror inte ens de som gör det hela tiden, inklusive våra kära svenska kollegor här som faktiskt har hits hela tiden, jag tror till och med de skulle ha svårt att säga att de vet hur man gör. De bara är bra liksom. Men vad gillade du den här bandtiden? Jag älskade bandtiden, för det finns fortfarande en sak som är roligare än allt annat i hela världen, och det är att spela med andra. Och det saknar jag. Jag är ledsen för att jag inte gör det mer. Men det gjorde jag då, och det var underbart. Och det fanns liksom... Det var bra, det var en bra tid. Men du har ingen källarband? Nej, men det har jag tänkt på att jag borde ha. Det är bara så att det liksom... Jag har verkligen inte haft tid med det. Nu kanske jag får det igen när det här i London liksom är slut, eller vad det börjar, eller vad man ska kalla det för. Det känns som att du skaffar dig ganska mycket mer jobb då, när ni ska liksom dra vidare med Voyage också. Ja, men jag kanske får ju liksom, vad jag försöker att göra här parallellt, och nu är det här på svenska så jag kommer inte mina engelska kollegor förstå eller höra, så jag kan väl säga det, men det är att jag försöker ju liksom låsa in mig i någonting annat så att jag ska kunna känna så här, jag kan inte åka till Las Vegas för jag måste göra det här. Så kommer det inte bli, det är klart jag kommer åka till Las Vegas, därför att jag måste det, för jag måste se till att det där blir som det ska vara. Och är jag inte där, jag har min partner Svana, henne litar jag till 100% på att hon också vet hur det där ska vara. Men vi behöver ofta vara två för att liksom anfäkta det. Det är inte för att det är hotat av någon annan, eller det bara måste bli rätt, och liksom sensibiliteten i vad det är måste ligga som grund till allting. Men imorgon ska jag träffa min kompis Kalask som är producent. Vi håller på med en grej. Jag kan skicka till dig. Det finns redan. Jag gjorde en video. Jag regisserade en video till mig själv med en låt som jag gjort för 3 år sedan som aldrig gavs ut. För att jag tänkte jag väntar tills jag är färdig med det här i London. Och nu är jag det, och nu jag vet inte. Är planen att du vill släppa musiksolo eller? Absolut, det är planen, det ska jag göra, det bara blir aldrig av. Men det är färdigt, alltså det är 3 grejer färdigt, det räcker till en EP som är ganska bra. Vad vill du med det? Ja, det skulle vara roligt om det kunde leva i alla fall ett litet liv, ett existerande liv som en verklig sak. Alltså något som någon lyssnar på lite grann i alla fall. Men släppa musik, det kan ju vem som helst göra. Jag menar det. Det är hur lätt som helst. Men vill du turnera? Vill du vara med i Mello? Nej, jag vill absolut inte vara med i Mello. Det är det enda jag vet att det vill jag verkligen inte. Varför inte då? Jag vet inte om det går inte att gå in på. Det är ett enkelt svar att Mello handlar om sig själv. Vilket är ett liksom roligt och fint. Och jag har ingenting ont att säga om fenomenet som sådant, eftersom det är ju uppenbarligen ett helt och hållet glädjedriven liksom apparat. Men kommer det nu? Nej, inget men. Det är inte för mig bara. Därför att det är ett universum i sig självt som andra kan mycket bättre. Och sen kan man väl säga att det vore väl fint om liksom de resurser som läggs på det, om man kunde dubbla det och också ge det till Per Sinding så han kunde få en ordentlig redaktion på SVT till exempel. Så jag vet inte. Men ja. Men det är en helt annan, och vad vet jag om hur deras budgetering fungerar och vilka produktionsplaner som är inblandade? Absolut ingenting, så jag ska inte säga någonting om det. Men jag tänker inte vara med i Melodifestivalen. Nej. Jag har inte blivit tillfrågad heller, så jag menar, det är ingen risk. Nej, okay. Jag är för gammal tror jag också. 41. Finns ABBA Voyage om 10 år? Bra fråga, det kan man inte veta som sagt.
Men ni måste väl se på grafer hur det är just Ja, man kan se så här, säljer vi tillräckligt, om vi säljer så mycket biljetter per dag som vi gör idag. Ja, då ja. Men jag menar, det kan ju förändras. Det kan, om ett halvår så kanske vi inte gör det. Och då finns vi inte om 10 år. Det kan man inte veta. Men du jobbar inte med ABBA Voyage om 10 år? På något plan så kommer jag ju alltid göra det. På något plan kommer jag alltid jobba med ABBA. På något plan kommer jag vara en av dem som tar hand om och ser till att det är ju en del, det har alltid varit en del i mitt jobb. Att bevaka och skydda och utveckla och utforska vad ABBA är. Och det ser jag som en del i min livsuppgift. Men den måste och förblir parallell med även någonting annat. Och nu ska du ta upp med Far då angående en ny skiva med ABBA då? Ja, just det. Det sa jag att jag skulle göra. Vi får väl se om jag gör det. Han har så mycket annat. Ludvig Andersson, vi har spelat in ett avsnitt om ABBA Voyage. Hur var det här för dig? Det var jättekul. Det var länge sedan. Jag har inte gjort, vi gjorde ju jävligt mycket intervjuer under liksom, innan sådär. Men det var ett tag sedan. Så det var roligt att få prata om igen. Och det händer grejer framåt. Och du som lyssnar på det här, du får om du vill höra av dig till mig på fabrikspost@gmail.com. Och sen så finns ju då Hitfabriken att hitta på Facebook och Instagram naturligtvis. Vill man se hur Ludvig ser ut så kan man till exempel gå in där. Jag kommer lägga upp en liten trailer inför det här avsnittet där. Är det någonting jag borde frågat dig om nu kring det här som jag inte har gjort? Nej, det kan vara viktigt att poängtera att skälet till att det finns överhuvudtaget är ju alltså inte spekulation eller exploatering av något för att liksom någon skulle tjäna pengar. Uppenbarligen inte, eftersom det är fortfarande så att ingen har tjänat några pengar för det här för det var så jävla dyrt. Vilket är helt sant, det är inte ett skämt. Det tar ju väldigt lång tid att få tillbaka de pengar som vi investerade. Hur lång tid då? Vi får nog hålla på i 2 år till tror jag innan de är tillbaka. Men det som är fint med det är att det som styrde hela processen redan från första början var helt och hållet den konstnärliga ambitionen, drivkraften att göra någonting som kändes någonting snarare än någonting som bara var lite häftigt, och att göra någonting för sakens skull, för att skapa någonting för en publik att uppleva och känna, och ingenting kom i vägen för det. Ingen investor, ingen kostymnisse på något grammofonbolag, ingen kom i vägen för det. Och det ska de kostymnissarna ha tack för. Men det är också en ganska ovanlig grej att någonting så stort får hållas och bara vara helt baserat på att skapa någonting speciellt. Och därför blev det bra, tror jag. Och ni tog det i hamn? Ja, det gjorde vi. Och det var ju tur också. Men det var så njutbart hela tiden. Och det tror jag kanske känns när man är där. Ludvig Andersson, tack så mycket för att du var med i Hitfabriken. Och lycka till framöver, både med Voyage och med dina solprojekt. Tack så hemskt mycket. Tack för att jag fick vara med.